Så vad borde de här jeansen kostat 1980? Så då är 1980 tillåret. Så då tittar jag 1980. Då är index 100. Och från året, det är 1998. 1998 är index 257. Så delar jag med 257. Och sen multiplicerar med priset som jag hade ifrån året. Så 850. Så tar jag 100 genom 257 gånger 850. Och då skulle de kosta 330,73. Så då borde de kosta då 331 krona. Så svar. Då borde jeansen kostat 331 krona.